right, idag är det dags att ta hand om det här biologiska kylskåpet jag har till kropp. Jag är en basketspelare och inget ont mot er nya basketspelare, men från min tid så gick inte stava till stretch. Det var ett svårt ord att stava till. Mobilitet visste jag inte ens vad det var. Vi sprang och gjorde layups och sköt straffkast och trepoängare och dunkade. Ingen tog hand om sin kropp, varken med styrketräning eller rörlighet. På senare tid, när jag har liksom stretchat och tagit hand om min kropp, så har jag märkt att min spänst ökar och jag har märkt kvaliteter yttra sig som jag avskyr att jag inte visste om när jag var yngre. Det här har gjort mig jävligt intresserad av just rörlighetsträning. Dock så har jag en lat gen i mig. En riktigt lat gen. En prokrastinerande gen som fokuserar hellre på biceps än rörligheten i hamstring. Men eftersom jag nu har lyxen att driva det här underbara kanalen på YouTube, så tror jag att kalla in, enligt mig faktiskt, den bästa på det här nu. Och med bästa så menar inte jag enbart teoretisk kunskap, utan sättet han är pedagogiskt, sättet han beskriver med en daglig uppdaterad Instagram. Man kan alltid gå in och ha någonting nytt att göra innan sitt pass. Och det är Erik Börjesson. Mannen, myten. Man hittar i mitt jobb som personliga tränare, så befinner jag mig på Sats spårvagnshallarna i Stockholm då. Så där är jag dagligen måndag till fredag. Jag på dagtid, kvällstid, så hänger jag med mina spelare i AIK innebandy där jag är fystränare. Vi drar strax igång säsongen. Jag jobbar som i dagsläget som lärare för Eleikos PT-utbildning. Kan väl avslöja att jag efter årsskiftet kommer att börja jobba för en ny PT-utbildning. Jag har börjat snöa in lite mot gruppträning. Så jag har faktiskt skapat ett gruppträningskoncept som kommer att börja gå på Sats från och med januari 2016, som heter AMP, Athletic Movement Performance, som är en blandning av rörlighet, gymnastik och styrka. Så jag hoppas alla som vill ha gruppträning går på AMP-klasserna. Idag så kommer jag hålla käften ganska mycket. Det låter som en bra plan. Jag skulle behöva lite mer utrymme. Gärna en bägg i närheten. Du börjar med att ta av dig dojorna för att vi verkligen inte ska kunna... Du ska inte kunna dölja några eventuella brister även i dina fötter då. Träning generellt, det är att bygga basen och bygga den så oerhört stor som det bara går. Ju bredare bas, desto högre potentiell topp. Och då måste man börja med att skapa förutsättningar, och det är det vi ska göra idag. Rörlighet är det första, sen måste man kunna kontrollera rörligheten. Så när folk pratar om mobilitet, så är det för mig flexibilitet plus styrka. Jag mer eller mindre tycker att det är värdelöst att kunna lyfta benet rakt upp, om du förstår vad jag menar. Men kan du kontrollera att positionera benet där uppe och hålla kvar och med kraft. Är du en kampsportare, så jag bryr mig inte om du kan lyfta benet i mitt huvud, men kan du göra det med kontroll, då blir jag lite oroad, för då kan det göra ont. Lite mer så. Så att skapa de förutsättningarna, kunna komma in i position och äga den positionen fullt ut. Så det ska vi göra här. Då börjar jag alltid att kolla inifrån och ut. Jag vill se att ledkapseln rör sig som den ska. Gör den det, då kan vi börja attackera de mjuka vävnaderna, enledsmuskler och flerledsmuskler. Så att du ska göra två tester. Det första är ett test för höftleden. Så om du ställer dig parallellt med fötterna, tårna mot mig. Tänk att du har två strålkastare på en bil. Ja. De ska vara riktade framåt, det är din uppgift. Därefter lyfter du knät så högt du kan, roterar ut åt sidan, roterar, drar runt tillbaka. Och jag vill se det en gång på höger sida och en gång på vänster sida. Tar du på andra sidan. Det finns massor att göra med din höft. Vilket också, som jag ser det, är positivt. För du är oerhört duktig som det är. Men din potential, du har väldigt mycket kvar att vinna. Nästa test. Samma test fast för axeln. Det här är dina strålkastare i det här läget. Jag vill att du lyfter armen, roterar handflatan och drar runt den. Utan att de försvinner och utan att du behöver skifta i sidled. Din höft behöver mer arbete än vad din överkropp gör. Jag börjar alltid nerifrån och upp.
dina fötter är det som har kontakt med marken när du rör dig dagligen i träning, idrott och så vidare. Så att jag vill se hur de rör sig. Och så kan du göra så här, om du gör tre knäböjningar. När jag tittar bakifrån framförallt så tittar jag på fotvalvet. Nu vet jag att du har spelat basket och de brukar inte ha de bästa fötterna. Av min erfarenhet så tejpas det rejält, vilket är som att skapa en falsk säkerhet. Fotleden är ytterst viktig. Den måste kunna absorbera kraft och sen ska den fungera också att generera kraften vidare. Om inte den gör sitt jobb kommer lederna högre upp i kedjan ta stryk. Knä, höft, ländrygg, bröstrygg, nacke och så vidare. Så att det är ganska vanligt, jag vet inte hur det var när du spelade basket, men knäproblematik bland basketspelare. Det var slatter. Du vet, jag la ju ändå av när jag var kanske 21-22. Ja. Det är nog 9 år sedan. Ja. Men slatter var det värsta. Sen stukar jag ju liksom alla leder. Ja. Fingrar, tummar och fotleder. Så de är lite överrörliga. Vi ska kolla, men det man också ser när du rör dig är att jag skulle egentligen vilja ha ditt fotvalv lite mer... egentligen ett trepunktsstöd där du har 50% av tyngden på hälen, 25% här och 25% där. Jag brukar prata om en tripod foot, att du har trepunktsstöd på foten. Men du är lite kollapsad, om jag överdriver ordet kollapsar, folk tar alltid... Ja, men jag förstår. Och där, det gör också, när foten faller in, ursäkta det dåliga uttrycket, så kommer det påverka underbenet som kommer rotera in, som kommer påverka lårbenet som roterar in, som påverkar höften. Vilket gör att din förmåga att generera kraft blir lite sämre och riskerna för att du skadar dig blir lite större. Så att vi skulle behöva lägga övningar för att också jobba med egentligen fotkontroll, fotstyrka för att du skulle bli så bra som möjligt. Sen skulle vi kunna göra ett test också om du kommer ner ett halvt knästående. Placerar perfekt. Se till att höften fortfarande är rak. Sen vill jag att du egentligen trycker knät mot din lilltå så långt framför tån som möjligt utan att hälen släpper. Ser att den har släppt lite bak, så du pulserar bak lite och så trycker du fram igen mot lilltån. Ja, mot lilltån. Ja, det är alltid lite svårare där, så att när folk ska fuska då gör de så här, för då kommer man längre. Ja. Och det är människan sjukt bra på. Fuska. Jo, men man vill lösa uppgiften. Ja. Bra, vi gör på andra sidan. Den här tror jag är stummare. Så vill jag ta den på plats. Och så mäter jag. Jag brukar titta på avståndet. Tå och pinne. Hur långt det där är? 5 centimeter? 5 centimeter, ja. Jag skulle säga att det var liksom 4. 3 centimeter. Ja, 3 då. Godkänt här är 10 centimeter. Okej. Okay. Och när man pratar godkänt, det är liksom... Det är för att du ska kunna... Den här förmågan som kallas dorsalflektera. När underbenet och fotryggen närmar sig varandra, det behöver man när du går, när du springer, när du hoppar, när du knäböjer, när du gör utfall. Du märker att det behövs hela tiden. Har du inte den förmågan återigen, då kommer andra leder få ta upp mer av smällen. Så att här är det viktigt, fotlederna måste vi jobba med. Din böjposition kommer framförallt att underlättas otroligt mycket. Där ska vi jobba med lite övningar. Vänster sida kändes lite bättre, precis som du sa. Också viktigt att skapa sig en ganska symmetrisk förhållningssätt. Alltså att både höger och vänster är relativt lika. Det behöver inte vara exakt, men ganska lika. Jag själv känner ju en stor olikhet mellan höger och vänster. Där jag liksom rent muskulärt har för mig att jag är lite kortare i högerbenet. Har en utåtrotation ganska naturligt i mitt högerben. Det vanliga kompensationsmönstret när man saknar förmågan att dorsalflektera, det är att man vrider ut fötterna. Om det sker under rörelse, då är det mindre bra. Om du kan bibehålla din startposition tycker jag det är okej. Men någonstans, jag brukar utgå från 5-1 positionen. Vänster fot pekar på klockan 11, höger på klockan 1. Men om det blir mycket mer, så att vi närmar oss en Charlie Chaplin-modell, då bör man nog kolla någonting. En annan anledning till att du roterar ut, det skulle kunna vara höften. Jag brukar utgå från att dorsalflektion eller att du saknar inåtrotation i höften. Det är de två vanligaste. Och det ska vi kolla på. Jag vill att du sätter dig ner i det som jag kallar för 90-90-position. Försök att skapa räta vinklar i den här positionen.
Härifrån så kan du sätta, placera din höger hand bredvid och vänster hand på fotleden. Sen vill jag att du försöker att lyfta naveln över knät. Komma fram och sen kan du egentligen stanna kvar där. Berätta för mig om det känns någonstans, ja, var det känns. Gluteus, alltså rumpan, bra, sticker upp lite på sidan. Bra, för det är där jag vill att det ska egentligen kännas i det här läget. Och det här testar vi egentligen din utåtrotation i höften. Den verkar vara helt okej. Okay. Om du sitter kvar, placerar din höger hand på knät. Vänster hand tar tag i vänster fotled. Så vill jag att du doppar axeln och nuddar hälen med den. Så du sidböjer bara utan att den försvinner. Ja. Och så talar du om för mig hur skillnaden är där. Okej, okay, bra. Yes, och det är ingen fara. Jag skulle vilja ha det lite grannare på skolan. Så. Bra. Ja, det är samma. Ja, det kommer kännas samma, men det blir ändå bara att man noggrannhet i positionen. Jag är väldigt mycket för att lyssna också på hur de jag jobbar med, hur de känner i positionerna. Det tycker jag är ytterst viktigt. Så du kan ju lyft naveln över knät och sen så... Här känner jag att jag pressas bort mycket mer. Okay. Det var lättare att sitta rakt upp förra sidan. Man brukar säga att förmågan att inåtrotera höften är också ett tecken på ledhälsan när det gäller höften. Mm. Så du ska få göra något som jag kallar för inside squat. Knäböj ner och nuddar där. Det är uppgiften. Ja, bra. Det är inte så speciellt sexigt, men det är viktigt. Bredda lite fötterna till. Kan vi utmana det. Och så kommer du försöka komma ihop. Kommer det göra inget om fötterna här kommer in lite. Där, ja. Är det bra, Micke? Kom upp. En till. Jag kollar på sidan. Snyggt. Ja, det där gör du bra. Överraskande bra. Det känns lite där på utsidan. Glid bakåt så mycket du kan i vänsterben. Och här letar vi efter det här draget i höger säte. Känner du någonting där? Skitbra position att vara i. Jag har ju en bild. Jag kör i min lilla hashtag så här, vi skottsöker. Ja. Jag vill att du ska kunna äga varje position som du någon gång kan hamna i. Ja. Så från det här läget, ta och promenera så långt fram du kan med armarna. Behåll positionen i höften. Och så sträcker du ut där. Känner du mer eller mindre positionen? Och så andas du här, så kommer jag ge dig lite assistans. Djupa andetag. Andas djupt ner i magen. Fortsätt. Håller vi några sekunder till. Kombinera, kontrollera tillbaka med händerna. Kom upp där, flytta tillbaka höger ben. Vik in vänster ben under kroppen. Försök att glida bakåt med höger benet. Hitta in positionen. Där ja. Och sen tar du en promenad fram med armarna. Jag trycks. Ja, jag förstår. Här behöver du kunna kontrollera höften i det läget. Och här är det ju supertydligt att den här sidan är inte alls lika rörlig. Men jobba fram ändå. Försök att slappna av i läget. Håll positionen. Det enda som stör för att det känns att jag tiltar igen. Ja, jag förstår. Och det är någonting som vi över tid behöver jobba med, men på ett tillfälle så är det svårt att fixa direkt. Andas ut här nere. Så gör det bra, skitbra. Få ett par djupa andetag till här. Precis. Satsa på att sträcka fram ytterligare lite. Bra jobbat. Andas ut. Andas, strax klart i det läget. Bra, kontrollera tillbaka, kliva upp i armhävningen. Skulle vilja att du sätter dig bara i en böj. Ja. I din djupa böj på skon. Och det är lite så här som du känner nu, det är så som man bör känna. En del upplever jag har en bild av rörlighetsträning att det är någonting lätt som man gör några minuter på slutet. Och ordentlig rörlighetsträning är... Obehagligt. Det är jobbigt, det är obehagligt, man blir trött, man blir svettig. Ja. Så från den här positionen, en skön knäböjsposition, sitter och blir bekväm. Så kan du börja här egentligen, sätt i golvet. Så vill jag att du nuddar pannan. Ja. Det fixar du bra. Mm. Då tar vi bort, kan du sänka ner tummen där. Och så gör du samma sak. Nudda. Mm. Fixar du det? Nu är det två knytnävar.
Kämpa med. Vi gör ett par reps i det läget, men nu har vi hittat en position där du ändå får kämpa. Men huvudet, jag får ta ner huvudet hur jag vill. Ja, det gör jag visst. Lös uppgiften lite så. Men... Ja. För här gynnas man inte om hälarna släpper, va? Eller? Nej, du får inte släppa hälarna. Då har du kommit ur positionen. Och sen så kan du varje gång komma in i en bra start. Där ja, och sen i med dem. Sätt ner. Så verkligen förstärk din bossenposition. Här vill du att du ska vara superstark. Ja, det är här får jag bakåt. Yes. Så kommer du fram där. Jag vill ett par till. Bröst upp. Snyggt. Och så kommer du ner igen. Du krigar för att hitta positionen lite bättre varje gång. Bra. Fortsätter. Upp. Jag känner att jag höjer vänster handen för att vara snäll. Ja, jo, men man är så återigen som det ser ut. Fuskar. Det här är också något. Här känner man, här skulle du behöva bli ännu bättre. Ja. Men det kommer ju allting. Ska jag kunna få huvudet i backen? Det beror på vad du tycker är. Alltså jag kan inte tala om... Ja, men är det biomekaniskt? Ja. Nej, det är inga problem. Eller inga problem. Det är svårt. Men det alltså, går. Mitt skelett kommer inte hindra mig. Nej. Biomekaniskt är liksom så här, om skeletten sitter ihop så lite muskler runt omkring, det här är biomekanik. Så är det någonting som är mekaniskt omöjligt så, ja. Eller var det en bra förklaring? Ja, men det är väl absolut. Ja. Bra, nu ska du få pausa den här positionen lite. Sätter fram vänster fot i det läget. Vi ska använda oss av en ganska klassisk stretch. Då du sätter i din höger hand, lyfter upp hälen och så tar du tag i diagonalen i det läget. Här brukar det vara ganska enkelt att känna ett starkt drag i ryggens framsida. Ja. Bra övning som många gör. Jag tycker att man kan göra den ännu bättre. Ja. Jag brukar göra det. Om jag vänder mig mot det så blir det enklare att se. Från den här positionen så pressar fram höften. Och så roterar du upp. Ja, och så stänger du rörelsen igen i bröstet. Hämtar kraft och så roterar du upp. Man brukar hitta ett helt annat drag i framsidan. Jag vill ge varenda liten del av dina vävnader en möjlighet att vänja sig vid positionen. Ju fler ska jag återgå till? Alltså, ja, du kan som du gör nu. Det är bra läge. Det kan komma in ett ganska avslappnad position som du gör här. Och sen så sträcker du höft och roterar upp. Bra, vi gör två till där. Då släpper ner. Skifta sida. Återigen. För dig. Känn efter på sidoskillnader. Det här var faktiskt jävligt skönt. Ja, men den brukar vara rätt... effektiv. Det blir ju... Hur kan det bli sån skillnad med rotationen? För jag känner ingen skillnad i knäleden. Nej, men det är grejen... Allting hänger ihop. Ja, vi har en kropp med olika delar egentligen. Och ju bättre helheten funkar, desto bättre resultat kommer du få i din träning. Här kan man också, har man tränare med sig eller man hjälper sin kompis, gå in här och förstärk den här rotationen. Perfekt. Stänger den. Gör vi två till. Kommer in. Tar vi en sista. Grepp på foten. Kom ut där. Kontrollerat ner. Mycket bra. Men det är bra. Den är så här som ger... Relativt sett så är den enkel. Alltså, de flesta kan göra den. Man kan förstärka den ännu bättre genom att lägga de här rotationerna i kroppen. Små skiftningar kan ge stora resultat. Väldigt mycket av dina övningar, jag skulle nästan säga helt uteslutande, är ju alltså en rörelse mellan punkt A och punkt B. Ja. Och där vet ju du mer än någon att liksom, det här med dynamisk stretch, rörlighet, det här gillar folk att blanda ihop. För att få kasta skit på en av dem. Såklart. Och vilken bas skulle du säga att du tillhör mest? Eller är det bara en ren allmän liksom, approach? Jag är oerhört prestationsinriktad. Så jag använder den approach som funkar bäst för den personen som står framför mig. Och ju fler verktyg jag har i min låda, desto större är chansen att jag kan hjälpa någon. Så att jag kastar inte skit på någon modell. Utan jag tycker att de flesta modeller fyller sitt syfte vid en eller annan punkt. Så att kalla det vad du vill. Jag försöker göra folk bättre. Och om det är statisk stretch, dynamisk rörlighet, viktad stretch, gymnastiska moment. Allting för mig är träning. Egentligen så gillar jag inte att tala det här är rörlighet, det här är styrka. Utan allting är träning. Det är bara att det är olika nivåer. Helt enkelt. Beroende på vem du är och vad ditt behov är. Så att
Det är nog fan en jävligt nyttig skola du lär ut där, att allting är träning. Att just för när de separeras så ser man det ena som att någonting som ger resultat och det andra som underlättar för att kunna göra det som ger resultat. Så det vill säga man bestämmer att till exempel, ta fitnessbranschen, vi tar den som exempel, CrossFit samma sak. Där är resultaten muskelmassa och magrutor, ådror och sånt. Det är det enda de tycker är resultat. CrossFit så är resultaten bättre, snabbare tider och allting. Och av någon konstig anledning då, väldigt indoktrinerad anledning får man väl ändå kalla det, för att det ser ut så. Så ser man rehab och mobility och allting som någonting helt eget som man ska göra, som man oftast börjar göra när man inte, när det gör ont i sin resultatjakt. Är du med? Ja. Man lägger, vi kallar det mobilitetsträning, man lägger det för sent. Alltså när skadan redan är inträffat. I min värld så är det en konstig filosofi. Hur din bil åker och kollar varje år hos besiktningen innan den går sönder. Men din kropp, där väntar du tills skadan är inträffat. Och har skadan redan inträffat måste du lägga mycket mer arbete. Så att förbered dig nu och så håller du längre. Det är nu dags för en årliga checka. Varför inte? Du skulle ju fånga många. Ja, alla tar semester i augusti, men det enda sättet du får det är att du åker till och kollar upp dig själv först. Sen får du din licens för semester. Då synkar vi det bra. Ja, men det är, varför inte? Alltså, att hjälpa fler människor för rörligheten. Titta på vad händer med en människa när den blir äldre. Rörligheten blir klart sämre och de tappar framförallt i maxstyrka. Två oerhört viktiga kvaliteter för att leva gott liksom. Jag tror att det du gör, Erik, innan vi går vidare, jag tror att det du gör är så jävla bra, varför jag har funnit mig själv liksom att gå till din sida och söka din information, det är att du visar på ett väldigt tydligt sätt att rörligheten är nog det mest synonyma med styrka som egentligen finns. Alltså det handlar, precis som Erik sa tidigare, den här plattformen man bygger som raketen sen ska liksom trycka ifrån på. Och när han pratar om sladdriga knän och allt sånt där, det är energi som läcker ut åt sidan, som pyser ut ur den här raketmotorn, som egentligen bara ska lägga all kraft uppåt. Och då kan man se den resan uppåt som dina resultat. Och all instabilitet du har är energi som egentligen skulle ha gynnat ett bra resultat, men som läcker ut åt sidan. Och jag tycker du förmedlar att rörlighet är styrka. Jag tror att det är det som måste hända. Därför kan jag tycka att såna här som håller på med bars nu och kör human flag och allting, de gynnar faktiskt dig lite och det du gör. För där blir det väldigt tydligt att, vad fan, jag vet inte ens hur jag ska börja för att göra det där. Och då är det bara att säga, det är för att han har någonting här inne, här, som sitt går rätt till. Han har lärt sig att hantera hela sin kropp som en enhet, utan inte bara delar som funkar vid ett visst tillfälle. Och det, liksom, du vill väl kunna prestera, som jag ser det, du ska prestera i livet. Alltså, du lever väl för att du vill må bra också. Det är inte bara för att funka under en timme på gymmet, utan du ska kunna funka hela tiden. Du ska kunna leka med dina barn, eller du ska fan kunna springa till bussen om du nu måste det, utan att du är trasig efter det. Jag förstår inte varför man inte lägger mer tid. För lägger man tid, och det behöver inte vara supermycket, men gör det varje dag, så kommer du få resultat ganska snabbt också. Jag vill avsluta just den delen med att säga att man brukar ofta säga att tid är den enda resursen som du inte kan köpa. Men det går att köpa tid också, för om du ser ditt totala liv här och så ser du vad, och så sen bestämmer du för vad gillar jag att känna mig som ung och frisk och allting, för det är det som är väl spenderad tid. Då ska du kämpa för att kunna ha en välspenderad tid hela tiden. Genom att göra det här, det är egentligen valutan som du kan köpa tid genom. Att ta hand om hela den här biologiska köttroboten du liksom är installerad i. Att ta hand om den, smörj den, kolla oljan på den hela tiden. Och det kan du göra varje dag utan att gå till en bilmekaniker liksom. Nu får jag en crash course av Erik. Och det kan ge mig nog med verktyg för att hålla mig 3 år framöver. Det är bara nöter. Och då köper du tid, för då får du längre tid att vara aktiv innan det tar slut. Återigen, jag ska utmana dina fötter och din höft här i en väldigt konstig position om du skulle fråga någon annan. För mig är det, du ska kunna äga varje position. Man brukar säga det att du kommer alltid ångra att du inte tränade i den rörelsen där skadan inträffade. Och då kan man fråga så här,
fortsättningsstukningar har du sett x antal i en basketkarriär. 99 av 100 sker åt utsidan. Varför tränar vi inte våra fötter att hantera den stressen? Och frågan, och det finns en grupp som jag känner till av idrottsmän som gör det, och det är gymnaster. De går på fotens insida, de går på insidan, de går på fotens utsida. De vänjer. De börjar inte med den svåraste övningen, för det är problemet. Internet är jävligt bra. Problemet är att folk ser det svåra, det coola. Det där vill jag göra. Ja, det vill jag också. Men den där personen har gjort resan. Den har tränat i 10 år, 15 år för att klara det här. Den är förberedd. Om du som inte är förberedd gör det, så kan det gå åt helvete. Och det, alla är inte beredda att göra det arbetet, men vill man kunna bemästra allt så får man lägga lite tid. Jag ska utmana dig i någonting som kallas för butterfly squat. Du kommer gå ut på fotens utsida och hantera den stressen. Sen sätter du ner i en knäböjning härifrån och kommer upp. Och då vill jag att vi ska inte göra dumma grejer. Om du känner att det här går inte, då säger du till mig, så kliver du ner och sen så hjälper jag dig hitta en skalad version. Nej, jag trillar bakåt känner jag. Ja, men det är lite din rörlighet. Så gör vi så här. Bra, jag ger dig lite stöd. Där ja. Bra, och så trycker du upp därifrån. Kommer upp i stående fullt med fötterna igen. Så håller jag dina händer igen. Kom ut på utsidan. Kom ner i böjen. Ha stress på utsidan. Och tryck upp. Bra Micke. Blicken upp. Blicken upp. Och så kommer du upp en gång till. Kom ner. Kom ner. Kom ner. Svin bra. Muskulärt kändes det okej. Dock så känner jag att jag är på väg ditåt, ja, när jag går ner. Det är lite, det är sammankopplat till den rörligheten du har i fotlederna. Det är inte en optimal position för dig. Skulle vi bygga dig från grunden, då hade jag börjat låta dig promenera på utsidan. Sen hade du kunnat få göra så här, bara kliva över. Där, och tillbaka. Kom över, där. Så du börjar, då kan du lägga, precis, kliva över med höger foten. Kom in med vänster igen. Och den neutraliseras där. Ja, den är vanlig. Det här blir en skalad version där vi lägger, precis, så går du igen och så kommer du, och så gör vi tvärtom, så kommer höger fot nu gå tillbaka, vänster flyttas fram. Här drar vi ner så vi bara får stress på en fot i taget, ja, så det är en snällare version. Det knakade till lite där med fotled och efter det knaket kände jag att det förbättrades, jag fick bättre, det kändes inte lika obehagligt. Det här, när man är ovan, det känns obehagligt. Om du aldrig är i den positionen, klart som fan att kroppen kommer undra vad håller du på med. Och reflex, mycket av stukningar pratar om reflex, alltså den här snabba fashion och allting. Hur påverkas det där, bra eller? Allting kommer att, du kommer att kunna hantera positionen bättre, helt enkelt. Så att det är... Jag ser inget problem med att det skulle vara något som blev sämre. Så och jag ska att, alltså, den ska brytas ut och vart ska jag känna trycket någonstans? Trycket på fotens utsida, så du ska kunna känna att du kan stå och belasta i det läget. Det är lite för tidigt. Att använda ordet bryta kanske inte är det som du väljer, för det kan bli att det är alltid någon galning där ute som då... Vi viker ömsint. Ja, precis. Det är duntäcke. Visualisera ett duntäcke. Men det här kan vara ett steg ett. Ja. Och sen att börja applicera att gå på båda. Du kan ju ta en promenad där på fötternas utsida. Det ser oerhört oläckert ut. Men frågan är varför du tränar. Om man vill se läcker ut också. Men är nej, bra. Jag är inne på ditt spår. Du vill bli bra. Jag vill bli fucking amazing. Ja. Och sen så... tror jag helt enkelt att det är så att man märker gymnaster är, jag skulle nog säga att de är bäst på att hantera sina egna kroppar. Och att man försöker väl alltid att lära sig av de bästa. Vad kan jag plocka upp från gymnasterna och använda i det jag vill utveckla? Vad kan jag plocka upp från tyngdlyftningen och så vidare och så vidare? Och jag tror bara att det har blivit populärt att många märker hur stor effekt det är på klassiska övningar, pull-ups, dips och så vidare, när du lär dig att arbeta med en enhet. Så att, jag tror det är helt enkelt att den träningseffekten du får, det har lett till att det sprids mer och mer och mer och mer. Jag tror att det är, precis som du säger, det är väldigt, väldigt lätt att man hänger med samma grupp av människor som gillar samma saker och som klappar dig på axeln, men samtidigt så tror jag inte att det gör dig bättre. Så jag försöker verkligen att
både i det jag läser och i utbildningar som jag går och så vidare, inte bara ta den här bekväma vägen och lära från dem som jag redan vet vad de ska säga. Jag går på dem också, men jag försöker att boka mig på utbildningar, läsa böcker, lyssna på podcast, intervjuer, kolla på nätet från dem som har en synpunkt som, eller kanske en annan vinkel av träning som jag inte riktigt har förstått ännu. För jag är helt säker på att det finns massor med människor som gör svin mycket bra saker som jag inte har en aning om, och det vill jag ju lära mig. Så jag stänger inga dörrar, utan jag tittar på vad en person gör, jag lyssnar på vad de säger, sen tar jag det som är applicerbart i min vardag. Det finns ju massor med bra saker som jag inte kan använda i min vardag, och sen finns det mindre bra saker som jag väljer att skita i. Bra, Micke. Vi ska gå vidare. Vi har ju kikat lite på dina fötter, kollat lite på höften. Jag vill också kolla på dina händer. Jag vet inte hur mycket du håller på med att stå på händer eller gå på händer eller göra handstand på push-ups. Ja, jag har gjort lite, ja. Men inte... Oavsett vilket så tror jag att de allra flesta saknar styrka, kontroll och rörlighet i sina händer. Tänk alltid, här har du något som heter ospiciformer, som är det hårdaste benet. Om du skulle ge någon ett slag så skulle du vilja... Det är det första du sätter i här. Sen så kommer... Den punkten där. Nej, jag... Här vill du ha en... Du har alltså tryck där också. Ja, där jag har så... ingenting. Nej. Men alltså seriöst. Ja. Saknar jag lite här. Men det här är bara liksom, nu har vi kommit till startpositionen. Ja, ja. Varför mina fingrar ser så deformerade ut, det är på basket. De har slagit sig led ungefär 10 gånger ett styck. Så. Men där, rörligheten är väldigt fin här. Däremot så är det här en extremt lätt position. Mm. Så nu vill jag att du ställer dig i en armhävningsposition och gör samma sak. Okay. Så ställ upp fötterna, sen vill jag se det här, synkronisera vid lyftet. Ja, du fick bryta upp det. Ja, jag forcerade mig framåt snarare och rulla upp på dem. Jag känner inte att jag gjorde det muskulärt. Nej, man vill ju ha mjuka rörelser, tyder på väldigt god kontroll. Här musklade du liksom upp det. Så, men du behöver också få lite chans till träning. Men jag ska rent underarmstyrkemässigt kunna komma upp här. Jajamän, du ska kunna stå här. För nu känns det som position. Att jag var tvungen att luta över. Men om du kollar i den här positionen här. Så kan du ha det lyftet. Okej. Okay. Ja, här är fan... Jag är imponerad i den här positionen. Du behöver jobba mer. Jag känner inte att jag hör och synkar. Det känns som att det blir typ något sånt där. Liksom. Oftast, det vanliga är att komma liksom, fatta. Ja. Och då, jag tror stenhårt på devisen att framgång föder framgång. Ja. Om du hela tiden tränar i en position som du egentligen inte bemästrar, det blir fan inte bättre av. Så du måste backa. Antingen så måste du bygga kapacitet där vi var från början, här. Alternativet. Det du kommer in i armhävningen så jobbar du alternerande. Okej. Okay. Och gradvis så bygger du den kapaciteten. Så strävar du efter så högt lyft du kan, äg positionen. Just det, tummen släpper det här. Ja, det ska du, den kommer vara släpp, den kan du släppa hela tiden. Yes. Så det här är liksom handledsböjningar, svinbra. Man brukar säga det här är grunden. Om du ska stå på händer, det här är steg ett. För att kunna göra det effektivt. Och när jag pratar effektivt så borde jag göra resultat men också att slippa problem över tid. Bra, så det här varje dag. Ja. Det är en övning för dig oavsett dina mål. Ja. En annan variant som man också vill ha. Vi börjar i en lite skalad variant. Du vill att du ställer med en knoge. Har du inne så där? Armens position, stark position. Sen vill jag att du kontrollerat går ner. Och tar det upp. Alltså det där var obehagligt. Ja, det är obehagligt i början. Det där är ju en vanlig sak, men det är samma sak här. Okej, okay, jag testar det. Ja, jag gör ett riktigt försök. Så vill jag kontrollera att kom ner. Armhävning. Tryck dig upp. Och så äg positionen tillbaka. Så är jag bra. Testa den på andra sidan. Sätt i handflatan. Kom ner. Mycket bra. Jag känner ju att det blir lite enarmshärning här, att jag lägger lite extra mycket tyngd här för att vara snäll med den. Det är okej liksom. Ja, smärtan. Du kan inte börja med det värsta, för sen är målet att du kommer här. Så är du där. Och det är kanske inte där du vill börja liksom. Nej, det här är ju du kan ju känna på att göra några armhävningar. Nej.
riktigt, alltså seriöst, det gör för ont lokalt här. Jag förstår. Då kan man också bygga, lägga en liten mjuk matta för att slippa liksom den smärtan. Men det här, det är bara en vanlig sak. Jag förstår. Så härifrån... Så låter den kontrollerat, sänker ner, trycker upp, äg den tillbaka, slut handen, bra. Svinbra. Det känns som att det ska vara så lätt när man är här. Ja. Och så sen gör jag så här. Och då undrar man vad fan man började med det där för. Ja, jag fattar. Om du var min klient, varje dag, de här två, det är inget snack. 15 per sida, varje dag. Har du 3 minuter att lägga, då gör du det. Eller vi kan säga 10 per sida i 2 övningar. 3 minuter. Om du inte har det så måste du se över schemat. Om jag inte har det så kan jag lägga ner det här. Jag vill också gärna se att folk kan göra fingertoppsarmhävningar. Du, det här är så pinsamt. Men på fingertopparna där då? Alltså, jag föreställer mig att det är en palmarflexion. Alltså. Ja, men vet du vad det är? Det är ingen rörelse. Nej, det är statiskt. Men du förhindrar böjningen. Ah. Så det är en antiextension, vilket tränar sträckarna. Förstår. Jag brukar gå runt med små gummiband som man lägger runt fingrarna och så tränar på att separera gummibandet. Men det ser vi här. Du måste kunna hantera din kropp i alla positioner och här finns det utrymme för att bli mycket, mycket bättre. Och nu tittar vi ändå bara på så här små, små, små delar. Men allting kommer att leda din prestation overall att bli mycket bättre. Stående så här vrängningar har man sett folk göra alla tider. Grymt! Så att nu utmanar vi den här rörlighetsövningen med en ökad kravbild. Så flytta viktplattan. Kontrollerat. Kontrollerat. Bra. Äg positionen. Kontroll tillbaka hela vägen fram. Grymt mycket. Vi gör 3 stycken till. Känner att du hämtar all rörelse från skulderna. Svinbra. 2 kvar. Får vara lite försiktig. Det är som att det slår ner huvudet när man blir trött. En sista, hela vägen tillbaka. Håll armbågarna, håll greppet. Kommer fram. Och vilar. Perfekt. När jag lärde mig en så kallad scapula insertion, alltså att trycka ner skulderbladen på plats. Det är nämligen det motsatta som sker när du sitter framför dator så mycket som jag har gjort. Spela World of Warcraft liksom. Alltså den här armen arbetar sig framåt för att justera musen hela tiden. Den här sitter lite tight. Så mycket av mina styrkeutvecklingar kom ju från 2 axlar som var positionerade fel när de belastades. Det vill säga de låg inte i sin lilla vagga där de skulle vara. Och därför, varför jag gör den här, varför jag får beröm här, är för att det här har jag övat på. Och jag får ofta frågan, eftersom jag är en gammal dataspelsnörd och väldigt lång, hur gör du med hållningen? Och det första jag säger är, sluta förlita dig på ryggdrag, alltså lappdrag och så vidare, utan fokusera på dina skulderblad och musklerna däremellan och nere. En klassisk armhävning, det ser oftast ut, du startar här, kommer ner, pressar upp hit, om jag inte är helt fel ute. Men när du tittar på en gymnast, kommer ner, pressar igenom, för du vill att skulderbladen går ner, dras ihop. Men sen vill du ta full rörelse också på vägen fram, när de ska separera. Jag har inget bra ord på svenska, men end range control. Alltså att man kan äga slutpositionerna liksom i varje rörelse. Och det måste man träna på. Att det här läget och det här läget slappnar min muskel av. Men här emellan så känns den väldigt lite så här gummibandig och aktiv liksom. Och så rör man sig, alltså, man rör sig inte ens från... Man startar inte ens vid punkt A, man startar vid punkt A,2 och så rör man sig till precis innan B. Alltså så man är däremellan någonstans. Så egentligen blir det ingen rörelse utan det är någonting mitt i. Du får man läsa mitten av en bok bara. Ja, du fattar ingenting. Och inte kroppen heller. Nej. Vad ska jag göra? Den delen kanske var jävligt bra. Ja, jävligt man vet aldrig. Nej, men det är helt rätt att jag tror precis som du säger att man går på den omedelbara känslan istället för att se var slutprodukten kan hamna någonstans. Och så missar man väldigt, väldigt mycket däremellan. Så vi ska jobba med det som kallas för flexion i axelleden. Du ska få ligga tvärgående över bänken med fötterna här. Så om du lägger dig så du får stöd för övre delen av ryggen och nacken kommer fram. Bra.
Sen kommer armarna gå rakt upp. Du spänner rumpan, spänner på lite här. Sen ger jag dig en viktplatta. Håller den i händerna. Kontrollerat så vill jag att du flyttar viktplattan så långt bak du kan. Tappa inte positionen i det här. Och dra upp den därifrån. Jobbar där. En liten tendens att skjuta upp revbenen. Försök hålla dem nere. Så jobbar vi på samma sätt. Här är en jättebra position. Där ser man att man kan äga positionen över huvudet. Aktiverar du magen väldigt mycket för att hålla ner bröstkorgen? Absolut. Det här är ett kompensationsmönster som är väldigt vanligt. Att man skjuter upp revbenen. Det innebär att du tar ut rörelse i ländryggen istället. Men nu håller de jättebra, kontrollerat. Jobbar jag med någon och de gör det, då ger de taktil feedback här. Håller jag nere. Håll nere. Och kompensationsmönsterna. Jag sa förut, saknar man rörlighet här, då kommer du ta ut det här eller upp i nacken. Yes. Så att, men det är enkelt att se. Rebenen skjuter upp. Man får en sån här kallad rib flare. Så att, men här är bra. Återigen, utmana positionen med styrka. Du gör det bra med 15. Du kan göra det med ännu mer vikt om det behövs. Eller jobba med reps. Beroende lite på syftet och när i träningspasset. Yes. Är det förberedande eller är det senare? Du kommer få ställa dig i en knästående position. Och placera armbågarna på bänken. Här. Sen vill jag att du gungar bak. Och flyttar tillbaka pinnen. Gungan drar sig fram. Funkar bra att göra på egen hand. Men jag kommer att assistera dig och ge dig lite tryck i bröstryggen. Så armbågarna på bänken. Så börjar du. Du kan flytta bak knäna. Där är det bra. Så gungar du bak med höften. Och samtidigt så kommer en böjning i armbågen. Så vill vi ha en rörelse. Där. Kommer ihåg, förut så pratade om att jag jobbar inifrån och ut. Samma är det här. Tittar jag på kotpelaren, då vill jag att bröstryggen ska kunna befinna sig i en bra position. När den gör det, då kan jag jobba pec major, pec minor, lats, rotatorkuff och så vidare och så vidare. Annars så börjar jag i fel ända. Då kommer jag, om jag bara ställer mig och stretchar bröstmuskeln, men jag ändå är lite ihopsjunken, då kommer jag inte få något resultat. Nej. Utan jag måste först ge mig själv en sträckning och sen kan jag jobba med muskeln. Alltså kapsel, muskel, den ordningen, alltid. Eller i det här fallet då, inifrån, kotpelaren och ut. Mm. Inifrån och ut. Jajamän. Superbra grundregel tycker jag. Ja. Jag skulle vilja gå, du har ganska bra space här, jag skulle vilja utmana din höft och dina fötter lite. Och du ska få testa en kosackböj. Då vill jag att du står upp och ner, du kommer ta ett steg åt sidan. Kliver ut som i ett sidoutfall. Men när du kommer ner där så kommer du in i kosacken där. Tillbaka, äg positionen. Och så kom tillbaka, gör det på andra sidan, kliver upp, kliver ut. Tårna mot taket. Okej, Micke. Om jag ska vara snäll så säger jag, nej, jag katastrof. Det. Ja, okej, bra. Du kan väl göra en till där båda händerna egentligen kommer så nära foten som möjligt. Ja, jag gör det riktigt. Så då vet du vad jag vill se också, att just få händerna dit. Yes. Du måste ge dig själv den möjligheten att kunna utnyttja den rörlighet och styrka du har där uppe. Det går ju väldigt mycket hand i hand med det du sa. På grund av att min bas är dålig nu så kan jag vara hur bra som helst där uppe. Jag får aldrig dra någon nytta av det, för att här nere är det så pass dåligt så att... Exakt. Ingen, ja, det spelar ingen roll hur snyggt och rörligt det är här. Om jag bara faller hela tiden så... Ja. Man ser inte så läcker ut när man ligger på golvet. Men återigen... Grejen är att alla har börjat där du är nu. Ja. Eller de flesta. Det finns ju freaks alltid. Ja. Men börja. Och det, jag säger alltså, gör du 5 åt varje sida varje dag. Så kommer det vara så stor skillnad. Så vi kan ju ta hand på det att du gör 5 varje dag. Från och med nu. Och sen så kommer vi se vart vi landar. Om x antal veckor. Jag kan garantera att det kommer vara stor skillnad. Du ska få göra en sån här stående peak stretch som det brukar kallas. Okay. Sen vill jag att du sträcker knäna
och egentligen bara trycker höften bakåt och låter vikten dra dig ner. Så djupt du kan, så hänger du där. Du kan släppa in även i huvudet. Håller vi där. Håller vi där lite till. Och nu vill jag att du drar dig in i en böjposition. Så böj ner i höften, bröst upp. Här ska du sitta och känna att här är det fan skönt att vara. Här är det skönt, mycket skönt. Ja. Så du förstärker ändå den positionen. Bröst upp, du tänkte. Perfekt. Och sen börjar jag sträcka ut höften bakåt uppåt. Lås ut i knäna. Och sen så sträcker du på hela kroppen. Kommer upp. Och så kommer du upp hela vägen upp. Kommer upp. Får lite slack. Initiellt så känner jag, gud, 10 sekunder av det där. Men när jag väl kommer ner då. Då känner jag att, om vi säger att här har vi den här tandvärken. Och här har vi den här köttiga, slitiga. Den dominerar i början. Sen är det som att vi rör oss hitåt. Åt det här spektrumet. Så för varje repetition så fick jag mer kött att jobba med. Och mindre av den här vassa. Har det mycket med att göra att jag gick ner i en annan position emellan varje? Eller? Alltså det beroende på hur begränsad den personen rörlighet. Så behöver man få lite frihet också. Det går inte att vara i en position som är väldigt jobbig så pass länge. Men sen är det som mycket av rörlighetsträning. Det är inte bara, alltså, det är neuromuskulärt också. Så att du klarar, hjärnan talar om för dig att det är helt okej att vara i den här positionen. Det är ingen fara. Och då kan systemet slappna av bättre. Så att det är också, men det ska man inte heller förakta, utan det måste också funka. Den kopplingen. Så jag personligen känner att viktassisterad stretch, roligare vill jag också säga. Jag vill faktiskt slänga in det där. Det är mycket roligare. När jag sitter ner i böjen så hjälper vikten till att jag har någonting att kämpa emot. Så att jag kan räta ut. Jag får känna att okej, här nu är rumpan spänd. För att annars så drar den här vikten mig neråt. Min egna kropp är inte, jag är så van den så den kommer aldrig trigga en situation där jag känner att gluteus är aktiverad, även fast den är det givetvis, annars skulle jag ju fara. Men det krävs ett yttre våld, får man nästan påstå, liksom, för att det ska... Du behöver den hjälpen. Alltså upplevelsen man ser stel i vissa positioner, så hjälper vikten och gravitationen, den drar dig in i en bättre position. Så att därför funkar viktat stretch väldigt bra. En del har dock en tendens att tar det för långt. Man ser liksom inte nyanserna, utan man har viktad stretch. Jag tar den tyngsta jag kan bära och så jobbar jag där. Och då är det liksom mer, ja, det är nog ett problem som är på väg. Om jag väljer ut 5 saker till dig, så är 2 ganska jobbiga, varav 3 väldigt lätta, men som du behöver och som kan ge dig stora vinster. Det här är definitivt en du ska göra. Stående peak stretch in i knäböjen. Sen, om du kommer ihåg när vi var där inne, så stod du armhävning, du fick in benet och klättrar du fram. Där behöver du också vara. Och där är det superbra om du har en schysst kompis på gymmet. Kan du ge mig lite assistans och lite tryck. De 2 är jobbiga. Men det ska inte heller ta för lång tid. Så att jag säger max mellan 7 minuter. Det är max det du ska ta. Jag skulle sätta dig på att göra den här peak stretchen. 12 reps. Jag skulle göra den sätesstretchen när du jobbar fram i utsträckning. Ungefär 30 sekunder per sida. Och sen skulle jag göra 10-10 på handledsarmhävningarna, handledsböjningarna. Och sen skulle jag göra 5 butterfly squat. Ja, det är 5 minuter tops alltså. Varje dag. Jag tror att det är otroligt viktigt att du berättar för allihopa att du sätter dessutom en time limit på det. Jag tror annars att sådana som du kan tolka som någon som tycker att din träning är absolut viktigast och minst, den ska ta upp hela ditt liv och bortprioritera din fotboll och basket och tyngdlyftning och bodybuilding. Det är det här som gäller. Men som ni hör nu är inte det han säger. Han skulle kunna göra ett träningsprogram som tog 45 minuter för dig bara för att få stoltsera med hur mycket svåra saker han kan. Men det jag tycker är viktigt att ta till så här, och jag tror också det är därför jag har fastnat väldigt mycket för ditt sätt att lära ut, det är att han försöker tidsoptimera. Han förstår ett av problemen med det som han är intresserad av. Och om jag kommer till gymmet och ställer mig frågan, ta dina 7 minuter nu, går och bänka istället, då ger det mig en personlighet, alltså då får jag fan bedöma mig själv. Men vänta nu. Jag kan inte projicera ut att jag är den här personen som bryr mig om min kropp och allting och så är 7 minuter. Om inte jag kan ge 7 minuter, då, lite som du sa tidigare, då är inte det här det jag vill göra. Så att jag säger, vill du göra det här,
då behöver du ha de här förutsättningarna. Och då måste vi göra de här övningarna exempelvis. Så att så är det, men jag kan aldrig tala om att du måste göra det här. Tyngdlyftning har ju varit ganska populärt under i alla fall en 10-årsperiod, men även gymnastik tycker jag har ju kanske exploderat de senaste 5 åren eller någonting. Och det är väl också tack vare att crossfiten är väldigt populär, de använder sig av de momenten, men det finns väldigt mycket att vinna där. Gymnastik är däremot, det kräver ganska mycket. De som är bra började liksom inte förra året, utan det är någonting som man har byggt upp en väldigt, väldigt bra bas. Verkligen roligt. Det var Erik Börjesson och det här är Restless Industries. Så syns vi igen nästa vecka klockan 8 på YouTube.